Nej, duktigt gott med 3 cheese, mozzarella sticks, chili cheese och milkshake. Det är helt sjukt att du inte väger 780 000 kilo. Ja, om man tittar på dagen i och för sig så åt jag typ 4 nötter. Jo, du är ju alltid sådär. Du äter ju alltid som en jävla häst. Själv då kom man förbi Max så gick man upp 10 kilo. Och det tjejen i kassan hälsade, det vart 11. Alla kan ju inte vara fysfenomen. Liksom. Ja, fysfenomen! Det är snart, jag lovar det bara. Du är ungefär typ så här 1 millimeter i midjemått till att jag börjar kalla dig Sid. Alltså. Gäddfemman 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartsonkor, Pinewood, Vestin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens. Det har blivit dags att göra upp om dag 3, en otroligt viktig episod inför nästa veckas finalavsnitt. Väldigt mycket står på spel denna eftermiddag. Efter förmiddagens spännande fiske så leder Team Sporting med ett stabilt snitt på 280 cm. Böjda spön ligger 8 cm bakom på en andra placering medan Upplev ligger 3, men har dagens hittills största gädda på 106 cm. Frågan är om den kommer att hålla idag och hjälpa dem med gäddfemman-poängen som delas ut i slutet av hela tävlingen. Jiggar.nu och Giganten kommer att göra allt för att uppgradera under eftermiddagen. Det är nu det gäller. Välkommen tillbaks till episod 6, Gäddfemman 2019. Nu har vi i sedvanlig ordning kört lite båt till ett helt nytt ställe. Eftersom vi ligger tok sist så får vi i alla fall hitta på någonting. Så nu har vi kommit till en vik som inte påminner alls om det vi har fiskat innan. Mycket kargare, stenet. Påminner lite om där vi kunde fånga lite fisk i den första sjön. Som vi börjar i episod 1 och 2. Och här är ju lite djupare. Just här vi ligger är 7 meter djupt. Men det är väldigt klart i vattnet. Så vi sätter på ett sänke och fiskar ganska högt upp i vattnet. Och hoppas att gäddan stiger upp och tar det. Sen kommer det komma upp en kant och förhoppningsvis, det är ju omöjligt att veta, så är det lite växtlighet här inne där det kanske står lite fisk. Och då kommer vi ta dem lätt. Nu kommer det att avgöras vem som vinner dag 3. Och vi är nöjda, vi ligger 2, vi har inte långt upp. Så att nu går vi för vinsten, det är dags för oss nu. Bara köra nu. Nu kör vi på det och vi håller på att scouta av en vik här. För att se ifall det ser ut ungefär som det vi har fiskat innan. Och, då har vi ännu mer vatten att vara på. Ja. Så det ser lovande ut. Bra. Vi kör på det. Ja. Så, nu är vi igång med del 2 på dag 3. Och vi startar med en liten Jackie Jack Pike som tog en snaskegörelsen givetvis i denna gång i Bucktail. Våran plan det är och vi hör lite vad de andra har fått och vi ligger bra till. Det vet vi ju, vi leder ju efter första halva, men vi saknar en kikkerfisk. Alltså de andra har ju 100 eller 99 har ju böjde och
105 har upplevt. Så vi måste ju hitta en kikærfisk. Det kan liksom inte hjälpas. Vi är efter, långt efter. Och det måste vi göra någonting åt. Vi behöver den här stora toppfisken. Jag trodde att de andra skulle haft svårare fisk än vad de har haft. Bra fiskat boys, jättetråkigt för oss. Men det är vi som ska vara bra, inte några andra ska inte vara dåliga. Så att vi har inte levererat och vi ska göra allt vi kan för att hitta den där. Så vi kommer byta plan. Vi kommer istället gå bort ifrån grindfisket nu under ett par timmar och söka rätt på en mar som finns i det här systemet. Och hoppas på att de hugger där inne. Så vi ska bara fiska av grynnan och sen åker vi. That's the plan. Jaha, då ska vi börja fiska igen efter lunch. Yes. Det kommer bli en hård batalj här in till målsnöret. Men vi ska kämpa på. Vi ska försöka få en eller två stora till. Då är vi med i matchen. Det ser väldigt ljust ut. Ja, det ser ljust ut. De andra teamen, jag tror vi har lite fördel gentemot dem, för det här är ju lite vår typ av fiske, vad vi har förstått. Giga.nu, de har ju varit här uppe och fiskat, så de är väl vår farligaste konkurrent. Ja. Problemet för oss nu är att det är inte som hemma att leken är överstökad så länge och fisken har kommit ut. Här är det helt annorlunda förutsättningar, för här har leken ganska nyligen avslutats, eftersom vi är så långt norrut med ett helt annat klimat. Så jag tror faktiskt inte att vi kan fiska pelagiskt om vi gärna hade velat, utan här gäller det att vara i anslutning till strukturer utanför Vekviken. Och då blir det ett annat fiske. Men det kan ju vi också, Ja, så ja, det är ingen fara. Det är bara att hitta de rackarna. Ja, och det gör vi alltid. Ja, lätt. Ja, nu har du kommit upp lite gäddor här. Var det? Tyvärr ligger inte vi så bra till som vi trott. Men gäddorna, de är så fruktansvärt vackra. Jättefina. Norrlands guld. Norrlands guld, det är bra. Vi har reflekterat över vilken fin kondition fisken har. Och det är så orörda vatten här uppe och folk är inte som hemma att vattnen är hårt fiskade, utan här uppe känns det som det är helt deserterat när man kommer ut. Man ser inga båtar och allting. Och det känns fantastiskt roligt att få fightas med de här damerna här uppe. Teamen är nu alla igång med sitt fiske igen och flera av lagen behöver verkligen dessa poäng för att ha en chans på finaldagen. Må bästa team ta hem dagens poäng och ta ett kliv närmare titeln vinnare av Gäddfemman 2019. Ja, kanske. Eller så har jag felkrokat. Nej. Oj, den är störst idag. Nej. Nej, för fan. Tjo. Den är störst idag. Inte för den hjälper oss mycket, men ja, den höjer. Den är ju... Den kan ju till och med vara... Nej. 80. Ja, då får vi mäta. 80, nej. Nej, 80 är den ju inte, men den är 71. 71. Va? 71. Ja. Ja, vi slänger i den. Ska vi göra smådrifter här och kasta mot detta? Ja. Det är bara upp igen ju. Eller grind om det går. Ja, jag bara tänker på batteriet. Det är snart över oss. Ja. Det är många timmar kvar. Ja, det är 3 meter. Ja. Men jag blir den ju stenet som fan. Kolla den där. Ja. Back, sen blir försöker. Ja, jävlar. Mycket här. Ja, för bakom oss också. Ser du den stora jäveln? Ja, jag den går du försöker. på. Du går på den, Ridde. Kommer vi ur den? De bara ligger och slår. Vi kommer ut. Släppte den då? Det är fler. Jag hade hotat i den och backat rätt. Ja, jag vet. Nej, där kom en sten till. Ja? Ja, jävlar. Vilket intermezzo.
Jag får ta oss ut härifrån. Återigen så autochart är så suveränt. Jag har kört som en dåre här för att... Nej, det har jag inte gjort. Jag har inte behövt kört så jättemycket. Så jag lyckas mappa upp en karta där vi har ett utlopp ganska långt bort härifrån. Men det smittar av sig ända hit. Och jag har ställt in ekolodet så att det som är djupare än 2 meter 2 meter djupare är grönt på det här området. Och då ser vi tydligt. Så ligger vi här, kastar in. Vi har även varit på baksidan och kastat ut. Så står de här och väntar. Och vi har förhållandevis bra temp i vattnet här också jämfört med många andra områden på sjön som vi har kollat. Så att det känns som att det är mycket som stämmer här. Så. Men bara går liksom långsamt ut med kanten här så är det ja, en omkring först så jag får plocka upp mina grejer sen så kan vi försöka fiska sig efter kanten bort. Ja. Jag ser inte riktigt men det är väl rakt in så i stort. Ja, det går hela vägen in så. Vi ser i kanten. Ungefär som där vi ligger i linje. Nej! Ja, men det är som jag säger. Offsetkrok. Jag kan inte kroka dem. Ja, men det var ju skönt att att de fortfarande är lite i farten. Där hade jag hugg. Ta igen då. Där hade jag hugg i. Ska jag ta den? Ja, ta den där nu. Jag tror man ska lämna dem. Jag tror vi har de flesta av dem nu. Tror inte? Jag tror inte det. Nej. Alltså det är inte så stort här område vi fått den på. Nej. Det är 50 gånger 50 meter. 100 gånger 100 eller? Det fortsätter hugga, det är ju det som det gör inte det. hugger nu. Ja. Det kan ha varit liten skit. Gör vi samma som igår. Hade ett grymt fisk på förmiddagen. Och så dör alla efter lunchrapporten. Och tvärtom från giganten. Ja. Vi ligger svinbra till på morgonen och sen dör allting för oss. Sen, vi måste vända den trenden. Vi kan inte vänta för länge. Nej. Där satt slacket! Det här kan vara den. Oh, den här är fin, den är fin, den är fin, den är fin! Ja, lång. Yes! Jag tänkte det, alltså lampan har släckts helt. Det blev riktigt mycket mörkare och knappt något ljus. Och vi har ju fiskat sjukt bra på gösen. Men ja, det är något som inte stämde där. Jag tänkte att det ska vara ett mörkare bete och det gav utdelning. Bra och grov rygg. Lite lekskada. Lite lekskada, men den har käkat upp sig bra och sen... Det kanske var ett vrålet skit i. Jag hade hoppat och trott att den var lite större, men vi får se om det är en upgrade. Ja, men det är en igen. 1 centimeter. Ja. 1 centimeter. Men den är, alltså, det är en tung fisk. Ja, fin. Vilken fisk. Jättefin. Men bara 1 centimeter upgrade. Igår hade den här varit helt magisk. Men vi skulle behöva en som är 10 centimeter till. Tyvärr. Men ack, så fin gädda. Den går tillbaka som de andra. En riktigt fin gäddastockis och första uppgraderingen för eftermiddagen. Med endast 3 fiskar per dag som räknas kan 1 centimeter göra enorm skillnad. Ja! Den här kan vara bättre.
Den här måste vara bättre. Jo, det här är bättre. Kom igen nu, please be good. Det kommer här, det kommer här, det kommer här, det kommer här. Soja! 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 Där kom den! Där kom den! Där kom den! Kom ut! Oh! Som jag väntat. Den här är... Behöver du hjälp eller? Skitsamma. Dra åt helvete. Jo, den där är duktigt över 10. Nej, duktigt över 10. Soja! Så jävla fett då! Jävlar vad jag ska feta damer alltså! Det här är ju inte sant. Vad är den? 101. 101? Ja. Nu snackar vi tjock gädda. Vilken praktfisk. Grymt jobbat jiggar. Nu är ni med i matchen. Alltså kondisen på den här, kolla! Vilken jävla gris! 101. Alltså jag visste att den inte var tillräckligt lång, men jävla! Här är lätt 9 pannor. Lätt 9 pannor. Det är en av de fetaste jävlarna jag har tagit i mitt liv. Fy fan. 101 centimeter och det där var en strykare. Den här vägde alla dagar över 9 kilo, strax söder om 10. Vi vägde den inte, vi lät den gå istället, det är oviktigt. Fy fan vad härligt. Jag lovade er 3 stycken, gjorde jag. Det ska jag hålla. 3 stycken ska jag ha idag. Jag lovar dig också. Ta en stor ring direkt på droppet. Det går upp här. Darts Clip Weights. Fantastiskt tillbehör. Riktigt smidiga. Där du! Satt den första. Jag såg det. Han är fin. Var det hoven? Vad fan? Oj, oj, oj. Han är lång som fan. Jag spelar in en rak. Aj. Åh jävlar, vilken glid. Nej. Jo. Ta den nu. Ta den för fan. Den där är värd mycket. Ja, fy fan! Härligt Håkan! Jesus i gäddfiske. Första kastet. Nu jävlar. Jag blev lite svettig. Han är fin. Åh jävlar. Han är fin där. Han är tung också. En tung fisk. Det där är en meters. Ja, kanske. Åh jävlar. Har du han där? Har du han där? Är han 101? 101. Ja, han är uppe. Ja, bra. 101. Fy fan så skönt. 101 centimeter. Helt fantastiskt på nya stället. Och tar vi en till nu, då är vi riktigt farliga idag. Oj, det är här vi kom till Norrland. Vi kom för de här madamerna. Vilka snaska hugg alltså. Helt sjukt. Team Upplev är livsfarliga denna dag. Med 2 gäddor över 100 cm kan det bli en svår match för de andra teamen idag. Okej, 101 cm gädda. Jonas har tagit en 106 idag. Och vi har fått... vi har haft någon på en mangrabber också, men betet för dagen har varit wolffish-shad i zombieösen. Och varför vi väljer det här betet är för att det är ett väldigt klart vatten. Det är mycket sik i sjön och sik är en av de bästa bytesfiskarna för en gädda att ta. Alla som fiskar Vättern eller större vatten som Vänern och så vet att siken är stapelföda för gädda. Den är relativt stor, kan bli upp till 1,5 kilo i vanliga fall i sjöar och lätt att ta. Fylla magen med 2-3 sikar, sen lever man gott en stund. Det vet alla stora gäddor. Och det ska även ni tittare veta. Fiskar ni klarvattenssjöar med sikbestånd, välj en färg som zombieösen. Den kommer ge stort resultat för er.
2 gäddor på exakt 101 centimeter på 2 olika platser i sjön inom 3 minuter. Det är frågan om det bara är slumpen. Grymt jobbat bägge båtarna. Vilken start på episod 6. Ja. Ja, bra Röstan. Nej, en snipa till. Är det det? Ja. Här var de själv. Ja. Om den inte är bättre. Det är ju bör ju vara dagens bästa i alla fall. Men ja, men vad fan. Det är ju den är nog inte så jävla dum. Men den är ju skitfin. Den hör jag ju duktigt. Vad fan. Rosta den! Du måste ju för fan säga till när det är lite bättre fisk. Kändes inte bättre. Ja, det är skitsamma. Den här är ju... Den är ju 90 lätt. Ah. Boom! Jo, för fan. Det är klart den är 90 centimeter. Den är ju fet som en jävla julagris. Vad fan är vändningen ju? Det gör du inte en gång till. Bra! Störren! Den kan nog vara närmare 1 meter. Nej. Tror du inte det? Nej. Nej, kanske inte. 80. Nej. Nej, inte riktigt. Nej, den är 88. Farligt nära. Ja. Eller? Det är ju en fantastiskt fin gädda. Ja, det var ju en något lite bättre fisk i alla fall här än 88 centimeter, även om den inte gör mycket på sig i dagens tävling. Men Rickard han stack ut hakorna precis här och sa att han skulle knipa en 120 här framme vid den stenen där borta. De som har tittat på gäddfemman vet om att jag är en cykelpumpjägare. Röstan får stå för de stora. Sen har jag väldigt bra hand om cykelpumpar. Så... ja, jävlar vilket hugg! Satan! Den måste vara bättre för fan. Hoven. Ja, jävlar han går! Skoja! När vi snackar cykelpumpar! Där har du nog en över 90 i alla fall. Det är gott. Fan, du sa den så. Nej, den är för fan kortare än din. Va? Ja. De är bara feta som det där för de så stora ut. Det ser faktiskt större ut. Extremt fet, kolla. Om precis har hittat någonting. Hög, sånt ruskigt snaskarhugg. Kul, nu ska den tillbaks. Så ja. Har det gått? Så här kan det bli efter en gädda. Martin. Den var ny. Ja, men det min också. Ja. Den lille. Ja, nu har det gått ett par timmar sedan lunchrapporten. Vi har ju fått några fiskar på olika sätt, men återigen så är de lite för små. Håller inte storleken? Nej. Vi har några timmar på oss nu, så att det vi gör det är att vi gör en transport, inte så jättelångt, till ett ställe där vi har fått hyfsade fiskar på reken. Och man måste prova i alla fall, så vi ger det en chans. Den får en timme där. Funkar det inte så åker vi tillbaka hit och bara nöter här. Så då kör vi med det. Ja, så är det lägesrapport just nu. Det är otroligt trögt. Så. Vi vet att vi leder vid halvtid. Vi tror inte det kommer räcka. Vi har 390 fiskar, de är jättefina, men vi vet att det kommer komma upp. Ublev har en kikkarfisk på 106. Vi måste ha en större fisk. Robin hade tyvärr ett sånt jävla Hank from Hellhook som han inte lyckades kroka. Jag vet inte om hur mycket gäddan kände betet eller inte kände betet, men det kanske var vår bästa chans här.
Så vi står lige og funderer en lille stund, om vi skal stanne lite til, eller dra nu direkt. Vi måste dra videre. Men platsen er jo kår, så vi kan jo altid komme tilbage sen. Kan tage ud og lete, så vi kan hitte en kikkerfisk. For vi måste ha en kikkerfisk, det er så der. Om ikke andet så til Jet5'eren, hvor vi har 100 plusser de 2 første dagerne. Og i dag har vi de 6'er. Så vi skulle behøve at få en større fisk. Så er det bare der. Det kan ikke hjælpes. Uanset at vi har fået på den her spot, den her har vi fået nu 4 over 80 og 4 over 90. De har haft et kanonfisk. De sakner lige så her mycket. Då har det været hemme. Så vi tar lige et par minutter, sen kommer det beslut. Det låter bra Stefan, och i väntan på Sportings beslut så tar vi och kikar på scoreboarden. Fisket har varit grymt för vissa och riktigt trögt för andra än så länge. Som vi kan se klättrar Team Upplev till första placering och går om Sporting. Team Jiggar.nu lyckas med en stor uppgradering på sin minsta gädda, vilket placerar de överböjda spön som ännu inte lyckats uppgradera någon fisk, men håller sig ändå över Team Sportfiske-giganten. Hörru, hur går dina tankar? Jag vet inte. Banka eller ta en visit där borta? Banka. Vi börjar med det. Eventuellt tar vi en visit där och kommer tillbaka sen igen. Ja, men det var det som min tanke var, att inte avsluta där utan... Ingen kommer åka hit, jag vill bara säga det. Det känns som att vi har mer råd att chansa nu också. Ja. Alltså... När vi låg 4 då känns det som att okej, vi behöver varje sekund av fisketid vi kan få. Men tack vare den här så öppnades det lite. Jag vill bara säga en sak. Ja. Jag vill ha en 110 nu. Ja, alltså, det är lite jobbigt att säga det, men det är ju det som behövs. Vi behöver ta ett avstamp i Jet5, för den måste vi vinna. Dagen måste vi vinna. Och sen finaldagen måste vi dominera dessutom. Det är så jävla uppförsbacke nu, men är det någon som ska klara det så är det fan vi. Ja. Förstår du den episka comebacken? Ja. Det hade varit något alltså. Vi gör det, hörru. Vi gör det. Vi gör det, vi vinner den här skiten. Där hade jag en följare. Vilken jävla gris. Var det det? Igen vet du. Han tog inte? Nej. Vart var han ifrån? Han kom djupt vet du. Det var en sån där jävla bäst igen. Jag la bara ett kort kast där ut. Det är helt sjukt. Ja. Nu blev det lite ändrade ljusförhållanden. Så jag ska byta bort de här brillorna jag har på mig, de är kopparfärgad lins på. Men när det är lite så här halvmulet liksom, då ser man mycket bättre ner i vattnet med gula linser. Just de här brillorna vi använder nu, det är Costa del Mar. Helt fantastiskt bra. Patenterade linser har de till och med. Och patenterade ytskikt där på glasen. Ja, precis den där. Såg du hugget? Var det jättehugg? Aj, vad ont det gjorde. Fan. Ja. Jävlar, det där var en stor fisk kan jag säga dig. Helvete vad ont det gjorde. Sträckte du axeln? Nej, jag stod så här och så bara tjongade ut av helvete. Fy fan vilket hugg. Han Tomma krabben va? Tomma krabben va? Kolla, jag har till och med en gäddtank kvar här. Rickard och Rostan kan knyta ihop dig idag igen. På andra avsnittet. Hittade ett honeyhole med fullt med metersfiskar bara. Där är de ju också. Ser du? Jävlar, nu åker de över där vi fick den stora. Det var inte bra att de här... Pratar man om trollen så dyker de upp. Det är ju helt otroligt. Det är ungefär som en sån här skitkorv som är omöjlig att spola ner när man är borta. Man står och är alldeles genomsvett. Ja. Så är de. De bara dyker upp och är omöjliga att få bort. Nej, kolla. Det är här det är upplevt. Det hör de mig.
Fy fan vad tråkigt. Ja, det var ju synd. Fy fan! Ja men alltså det är ju inte sant. Så bittert. Vi som skulle vända på smeten. Ja, det är inte det att de är där. De är ju harmlösa de bågarna alltså. Men det är det man vet. Nej, jag skojar. Det var dumt sagt. Ja, det är klart. Vi hade ju tänkt att vi skulle ligga här helt själv och fiska av. Jag skiter ju om de ligger här. Vi kan ju samsas om platserna. Men det är lite så här ovissheten om de kanske redan läget här och fiskat. Vi ligger nu och då har de ju knipet. De gällorna. Så lätt är det inte. Så att lite bittert när man tänker att ja, då sparar vi den här till sist. Så har någon annan redan legat där inne och snaskat. That's life. Fan, man snaskar upp en sån jävla gädda framför näbben på dem så att de håller tyst. Alltså, jag kan nästan höra hur ironin flödar i den båten just nu. Kan du inte göra det också? Va? Jo. Kolla så häftiga de tror att de är. Tolereras inte. Sitter en sten. Nu ligger vi i en vik som har extremt mycket växtlighet så att ja, nu är känsligheten på ekolodis hög, men det är alltså 1,6-1,7 meter djupt. Och sen ser vi att gräset går upp till drygt 1 meters djup. Här har du på danskan och här på vanliga 2D-roder. Det nästan så här flipper ut nu för att det blir för mycket. Men det går aldrig upp högt va? Nej, det är väl en 70 centimeter fritt. Guppy time! Nej. Jag ser du hade. Ja, dunk, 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 dunk och så kraftigare. Ja. Ja, nej. Ja, men vad fan. Du vet hur det är. Ja. En gång till. Fan. Tjofarittan, Flambo. Flambo? Flambö. Flambö till och med. Flamberad gris. Jag är så skadad så jag tänker betesbox. Ja, okej. Nu är det. Och vad tittar du på? Ja du Karl, vi tittar nog på dig faktiskt. Fisket är väldigt trögt just nu i flera av båtarna. De har otroligt svårt att hitta fisken den här eftermiddagen. Team Sporting hade en fantastisk förmiddag, men hur går det för dem nu? Nu har vi en lång förflyttning. Lång förflyttning till ett fiske som vi är väldigt bekanta med. Fiska djupt, fiska betestim, fiska utanför kobbar, uddar, grynne. Ja, det är skramligt. Det var skrämmande. Ja, det blir lite byte här nu. Jag känner liksom att vi måste uppgradera. Jag är ju liksom känd för att vara den som fiskar med de stora bete. Så nu har jag satt på en snaskagös i 29 cm Woodquickshot. Det här är storfiskbete deluxe. Har levererat otroliga mängder med riktigt stor fisk. Och vi behöver en stor fisk. Vi har 3 otroligt fina fiskar, men vi behöver en riktigt fin kikkerfisk. En 100 plusser. 100, en riktigt bra. Så den här, den går helt fantastiskt i vatten. Och där har han. Ja. Nu är du med, Stefan. Jag är alltid med. Nej, men det var inte värst. Den behöver jag inte vara med på. Den kan du handla. Den där, det var ingen hårfisk. Nej. Det var inte den där vi ville ha. Nej, det var det inte, men ja. Men det var nog en fisk. Vi gör någonting rätt. Det var en liten fisk, men riktigt skött. Huggen blir goda här i och med att det är djupt. Det ligger på 7 meter här nu. Så att, och det är skönt att förflyttningen alltså, levererade någonting. Liksom, så att vi inte gjorde det helt förgäves. Vi fick åka en hel del båt. Och finns det en finns det fler. Det är bara att hoppas på att de här fler är typ 4 gånger så stor som den där var. Men vi ska nöta på djupt nu och hoppas på att det stiger upp en riktig jäkel alltså.
Nu har vi kommit fram till ett litet, nästan som en mar, en innervik liksom. Där vi vet att det finns lite större gäddor. Lite smalare men lite större. Bra snittfiskar här. Så vi tänkte vi lägger 2-3 timmar här inne. I förhoppning att byta ut våra 2 små. Och kanske få en toppfisk här inne. Och sen går vi ut på grynnan igen och avslutar dagen där. Jag gör fan det. Du ska fan fiska gummi, du ska låta bli det där. Nej, jag är bra på McTail också. Ja. Ingen aning. Vad en meters fisk nu då? Please. Den känns tung. Den är bra, den är bra. Kom hem. Oh. Vilken jävla hovning! Kom hit, ge mig en kram. Ja, men... så jag stod och balansade med huvudet. Fy fan vad dålig indragning av mig. Den är inte 80, hörru. Fy fan. Skitsamma då. Vad roligt ändå. 78. Det var rolig hovning i alla fall. Duktig rolig. Åh, fan. Ja, bättre hovningar har man allt sett, men även sämre. Team Upplev verkar ha någonting på gång igen, men får samtidigt även lite besök på sin plats. Kommer de och ska fiska här? Nej, så sniken kan man ju inte vara. Och hålla sig på sin... Va? Hallå! Hur går det? Och det är bra. Vi kom precis hit. Ni också? Nej, det var en 70 fisk. Nej, släng igen. Ja, 75. Ja, vi såg att giganten kom in här där vi ligger, men vi snöt precis en fisk framför näsan på dem. Till deras oerhörda besvikelse. Ska vi se om jag kan snyta på en till. Gör det. Ja, jag ska göra ett gott försök i alla fall. Jag ska ta en stor nu. Har jag bestämt. Ja, det är dags igen. Jajamän. Du har inte precis kommit hit. Jo, det tror jag faktiskt. Han blev ju orolig på vi hade läget oss och bankat där ju. Jaha, den hade men inte. Du hade rätt. Alltså vad är det för jävla dialekt egentligen? Va? Alltså när man tänker efter. Ja men det är ju en gnällig. Eller gnällig är det inte, den är rätt sövlig. Är det inte det? Dialekten? Jo. Den är inte så rapp och vacker som skånskan. Nej. Det finns väl ingen dialekt som är det? Nej, faktiskt inte. Det är ju liksom poesi som kommer ur munnen på oss hela tiden. Ja, faktiskt. Jag känner det själv mer och mer. Men då Rostam. Ska vi köra ner och kolla i den viken? Ja, det får vi göra. Det är ju inte låt ligga här. Nej. Ja. Men det är bensinaren på den. Ja. Ja, lugn. En jättebra att ta på blyet på kroken. Ja, då biter det ju. Då biter det. Ja, det har gått i stå som det heter. Våran B-plan levererar väldigt dåligt. Vi fick väl någon liten gädda där men inte alls där vi sökte. Nu är vi tillbaka i närheten av där vi har fått de större idag men inte riktigt. Vi provar lite djupare vatten här. Men det verkar heller inte betala sig så vi får åka tillbaka och nöta sista timmen i vass igen. Det är det vi kan göra nu med så lite tid kvar, eller några timmar kvar. Så att... Och hoppas på att de är på hugget.
ett öga framåt nu så du inte klappar upp en jävla sten. Ja, nu kommer de här stenarna. Upp med motorn. Nej, sväng ut då istället bara. Där ligger de, ser du grabbarna där? Ja, de där är inga roliga. Det här är ju grejer som man inte vill flaxa över i 200 alltså. Nej, det vill man inte göra. Men kanten utanför det här stenrasslet. Eller hur djupt är vi under båten nu? En 8, det går djupare nu. Det går ju en stenås ifrån någon av de här öarna ut här. Ja. Du vet på plotten, vet du vilken kurva vi går på nu? 14 meter. Det är klappvitt över det här där vi har varit. Det är inte ens varit blått. Så tror fan inte att det går att spätta på. Inte här inne? Nej men alltså. Det är knappt man vågar köra fort med en sån här överhuvudtaget. Alltså det är... Giganten, de har ju alltså defilerat och överraskat och vänt dag 1 och dag 2 och vunnit båda dagarna. Ouch. Kommer ni göra det idag? Är den liten eller? Ja, det är liten. Jag vet inte, den kanske är... Nej, vänta. Det kanske är en upgrade på någon centimeter, kanske. Man garvar runt. Håll i det där. Jag har världens overrun här. Right. Typ en 75. Kör lekskador deluxe. Nu får vi gå tillbaks. Wow. Ja. Kom igen nu, den här är viktig. Den här är viktig. Här, den är här. Den är under båten. Det där är en uppgradering. Kom igen. Måste vara en uppgradering. Du, den här sidan och så tar du den. Nu. Ja. Ta den. Måste vara en uppgradering. Bra Jakob. Fan vad bra. Gator jerk. Boom. 91. Där. Nice. Ett par centimeter i alla fall. Det är 8 centimeter. 8 centimeter. Är det 8 centimeter? Hade vi 84? 83. 83? Det är 8 centimeter Jakob. Boom. Den här, ni ser ju. Den här är nästan lika stor som björnkeda var. Nästan lika tjock också. Har du sett den eller? Cykelpump. Cykelpump. Men en lång sån. Men de räknas de också. Nu ska den få simma vidare. Jakob. Ja. Det där förde oss upp till 281 centimeter. På riktigt? Ja. Det innebär att om inte Sporting är uppgraderat så leder vi med 1 centimeter. Gator jerk. Och de har inte helt lätt att uppgradera en 90-fisk i botten. Nej. Här, ge mig som löven. Fan vad bra! Snyggt jobbat, nu ligger ni riktigt bra till jiggar. Ett annat team som fiskat grymt idag är Team Upplev och de verkar ha någonting på gång igen. Ja, vad gott! Ja, det kändes ju ganska härligt att få den där precis framför näbben på giganten. När de susar förbi. Han är fortfarande sur den här. ...109 centimeter. Stor gädda. Wolf Creek shad. Helt galet. Zombieösen. Jag har fiskat. Är synonymt med varandra. Härligt gubbe. Jag har hållit på och bytt runt på beten. Ska ni veta. Och så byter jag tillbaka till Wolf Creek shad. I den färgen som jag tog den andra på. Då smäller det efter andra kastet. Helt galet fin gädda. Kolla på den här. Ja, de är så fina, ryggbreda och härliga. Jävlar Grattis. så fin alltså. Ja, nu är jag överlycklig ska du veta. Ja, jag med. För det här är att vända en total fadäs på förmiddagen
till total succé. Success. Men så kan det gå när man gör saker och ting rätt. Vi har varit noggranna vid de här tallrikarna vi har hittat och fiskat dem konsekvent. Och då smäller det grejerna. Ja, vi är så pass rutinerade så vi kan dra fördel av det. Hela tiden kolla på våran side image, se strukturerna, fiska precis på kanten på utsidan där de står. Och där blir det bom, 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 bom. Det bara smäller i grejerna. Jag önskar att ni... Hallå där inne! Jag önskar att ni alla får uppleva de här huggen vi har haft. Oj, nu, alltså. oj, oj. Det är helt galna. Jag måste byta krokar nu, det är bara total kaos här. 3 fiskar över metern placerar Team Upplev och deras grymma bedrift på en första placering. Jiggar.nu och Sporting ligger på samma total, men med Jiggars 101 placerar de sig före Sporting som för tillfället håller tredjeplatsen. Team Böjda Spön och Giganten har en del uppgraderingar att göra för att komma ifatt. Nu börjar det bli riktigt spännande. Fisk. Kom igen nu. Nej, en snipa. Man får inte ens tänka. Ja, nej, vi sticker Ja, vad har vi? 1,2 ska det vara. Ja, alltså vi måste ut på... Den är ju jävligt fin. Ja. Men den slår ju inte åt den. Nej. Så får jag ett slag. Ni säger att de här smågäddorna vi har fångat idag, de rullar. Jag är helt ilskna i hoven och sånt. Det är lätt alla stingerna går i skogen, men icke denna här från darts. De är gjorda med små lekarna hela vägen. Kan fånga 1 miljard gäddor på dem. Det är bara att byta ut krokarna. Jättebra produkt som jag rekommenderar varmt. Ja, snibba. Ja. Det är ju satan också, va? Det är barnkammaren. Nu är goda råd dyra. För Giganten. Vad heter det? Vi tänkte köra en förflyttning. Tar en kvart misstänker jag. Det är ett annat sånt här place som liknar lite detta här. Lite skär och öar och grund. Och det verkar ju vara lite melodin. Som vi har försökt lista ut. För vi får bara en massa smågäddor inne i vikarna. Som inte är välkomna i dagsläget. Vi behöver ju i alla fall 2 fina gäddor. En 100, en 90. Sen så slipper vi kan inte bli sist. Alltså det finns ju inte. Vinna första, vinna andra och bli sist tredje. Snyggt. Nej, nya tag. Nej. Precis i kanten här. Lite modell större. Alltså, ja. Och här har du svaret varför. Upp. Jag har gått in där. Jag ska inte fiska med offsetkrok. Jag är tvungen till det. Ja, jag vet vad jag sa. Ja, nej. Jag ska inte fiska med det här. Det är sämst. Jag har tänkt bara, jag ser att du har ju spötoppen riktad mot dina, det är viktigt. Och det här dunk, och så tog han det. Och så, nej. Det är det här som kallas för gnällbälte. När man inte kan sätta dem. Inte vassbälte utan gnällbälte. Ja, det kommer en båt här. Det är stockholmarna. Vi tror det är stockholmarna. Jag har varit en sväng på Stureplan här uppe i norr och fan käka lite ostron och grejer. Jag vet inte men ja. Jag önskar dem i alla fall riktigt skitfiske och ja, hoppas det har gått bra för dem. Vem fan vet? De kanske leder hela skiten, det kan inte jag svara på men ja. Det är rätt kul hur vi sportfiskare funtade alltså, för nu, vi låg fasen på exakt samma fläck för 10 minuter sedan. Det var typ där jag fick min lilla. Och sjöjäkeln är ju alltså 7 mil. Gigantiskt stor. 7-8 mil är den. 7-8 mil långvatten. Och då fiskar vi runt hela en ö där ligger där.
på den grunden der ligger udenfor, og så kommer Iga og ligger sig på exakt samme ställe. Då kom inte säga att man ikke som sportfisker tänker lika, för det gör man. Så är det bara. Man letar efter samma typen av ö och räv och grejer. Det är bara hur tydligt som helst. Det är kul. Ja, det är jättekul. Riktigt surt. Sporting såg jag oss när vi åkte här i morse. Gå in här och ligga här. Och det känns ju inte bra att ha visat den här spotten för dem. Nu vet jag inte hur de har fiskat på den här spotten heller. Om de har legat rätt. Oftast är alla stora fiskar har kommit på en och samma spot. Så jag är lite orolig faktiskt. Men nej, det är inte så mycket jag gör åt. Det är fiske. Det var det här som vi var lite oroliga för. Skulle kunna ske, men samtidigt vi gamblade, vi tog en 91. Det är väl roligare att dra gris framför publik. Ja, mycket roligare. Nu kör vi. Nu jävlar. En timme kvar, Jakob. Tiden går så jävla fort alltså. Tiden går fort. Jag har en så skön känsla att det kommer ske. Det kommer smacka på sista kvarten. Sista kvarten, ja. Ni kan gå på toa nu om ni behöver. Sista kvarten, jag lovar dig. Då kommer det att smälla på en. Sen om den är stor eller inte, det får vi se. Men det kommer smälla på en kvart innan avslutning. Ja, dagen börjar röra sig mot sitt slut och de flesta av teamen har haft svårt att hitta fisk och flera av båtarna rör sig mycket och letar efter huggvillig gädda. Team Upplev leder stort denna episoden. Vad är det ni fiskar med idag? Alltså, det här spöet är helt fantastiskt. Det är sån malla i det. Det är ett ProRex XR. 9-fots. Spö. Jag gillar att fiska med lite längre spön, för när det väl hugger så får man med sig lina om det blir slackhugg och så vidare, så lyckas man kroka dem hur bra som helst. Kastvikten är upp till 170 gram, men jag skulle säga att den klarar nog säkert 200 utan problem. Och känner minsta lilla, för det är så lätt klinga. Och jag har en tendens att bryta av mina spön. Det går ett och annat spön, men det här känns verkligen som att det klarar min hantering. Kaptenen är nöjd med sin adept fiske idag. Jag har drillat han hårt genom alla tider. Han har tänkt att gubben kan nog lära mig ett annat trick så jag äntligen kan få någon stor gädda. Ja, det lyckas. Är det önsketänkande, Håkan? Idag. Det är breda madammer som har landats i hoven. Det är alltid bra att ha en gammal stofil i båten. En riktig gammal relik som det heter. Ja. Hur stor gädda behöver du få, Håkan, för att du ska känna skammen komma krypandes? 125 kanske. Ja. Vad har du för längd, PB? 125. Ja, det är det? Ja. Den måste väga typ 15-16? Nej, den vägde 12,5 kilo. Oj. Det var en strömmingsgädda. Ja. De gick på strömming. De hade lekt slutet på maj-juni. Jaha. Sordin i historien var att gäddan gick in i ett nät. Nej. Ja, och ett sånt gubbanät. Han hade lagt 2 dunkar. Jag såg ju dunkarna, så det var inget, men gäddan var så jäkla stark så han simmade rakt ner och fick tag i nätet. Ja. Så vi fick den fastnade alltså i nätet, så vi fick dra upp både nät och gädda och hela helvetet. Han hade häktat, det var ju en Rapala CD18 Magnum. Ja. Sjunkande körde vi med på den tiden, för de fick vi ner lite. Det är länge sedan. I skärgården eller? Ja, och då satt den i första hyskan, hade han fått tag i kroken. Oj. Men gäddan kom ju upp. Det var lite tråkigt. Ja, nät är problematiskt och många av våra vatten har nog med utmaningar från till exempel skarv, säl, övergödning och obalans, där ett uttag av stora predatorfiskar verkligen inte hjälper situationen. Är du precis som jag en sportfiskare som vill bidra till en bättre framtid för våra vatten och därmed för sportfisket, så ska du bli medlem i organisationen Sportfiskarna som nu funnits i 100 år. 1,5 miljoner
miljoner svenskar uppger att de i olika grad fiskar. Ju fler medlemmar vi blir, ju större röst får vi att påverka våra politiker med på alla nivåer. Bara tänk om alla 1,5 miljoner människor gick med. Det hade varit en röst som politiker aldrig hade kunnat ignorera. Det grymma arbetet som Sportfiskarna gör kan du läsa mer om på sportfiskarna.se. Jag är medlem och jag hoppas verkligen att du också blir det. En Norrlandsdock. Väl bevarad från slutet på 1600-talet, det kan jag säga direkt alltså. Så på den svarta ådringen där alltså. Otroligt vacker skapelse. Jo. Det smakar piss. 1689. För att rackaren går tillbaks. Det är helt otroligt. Där står ingen där. Fisk! En öring eller vad fan är det? Nej, gädda. Vad är det där? Jag tyckte det såg ut som en öring. Ja, det är en cykelpump. Ja, men den kan höja oss faktiskt. Men det spelar ingen roll. Nej. Alltså, vi är steg på resultatet skulle få mäta den. Det är 71 centimeter du ska slå liksom. Och det gör du med den. Nej. Jo, det gör du. Det är bara att mäta skitet. Nej, 78. Ja. Eller? Ja. Skitsamma. 78. Ja, då får vi skriva upp han. Tjo. Är det en höjning? Ja, det är 71. Grinda igenom här kanske. Eller vi är på väg. Ser du så strömt här är. Det känns ju lite hett ändå alltså. Ja. Ja, nu är det knappt en halvtimme kvar av dagen. Solen är på väg ner och blåsten håller i sig. Vi har kämpat och kämpat. Det har gått lång tid utan kontakt nu, men precis brände jag en fisk, men det var inte en uppdatering. Och vi har ju ändå, ja, jag kommer inte ihåg nu, 87 centimeter och sånt där. 86 kanske som minsta, så att det är lite tufft. Men vi kommer att hinna göra 50 kast till här på hela vägen in i kaklet. Tills klockan ringer, vad ska jag säga. Men nu hade jag huggit igen. Man får ge mig en ärlig chans att hugga i alla fall 5 meter bort. Då sätter jag mot hugget. Vi får ju inga 100-plussare, så vi tänkte att vi såg en jävla massa måstyk och det går ju att göra ingen chans. Så vi tänkte slänga på några små rap eller scatterrap. Några scatterrap och dra lite öring. Nej, det blir ingen med det. Det är en riktigt schysst vik som går in i det här och det är 60 meter rätt utanför här. Och sen så har det sakta successivt gått upp då. Och sjukt mycket mås är det här, så att de kanske är intresserade av någon form av betesfisk här, så att det känns ju så hett det här. Fan, sån jävla snaskosaurus också, det var nästan tappar spöd i vattnet. Fan vad gott det skulle vara att få en jävla god kika här på slutet. Det man bör göra lite grann under passen, speciellt när man fiskar grynnor så här, det är att linan går mot stenarna. Och speciellt om den fastnar och det. Vilket gör att den frasar sönder och blir väldigt, väldigt sårbar. Och därigenom, så fort du sätter eller får en fisk, då går linan av. Det har hänt mig idag för att jag var lite klantig och inte liksom checkar av linan. Liksom. När man fiskar 10-12 timmar liksom, så bör man checka de sista 2-3 meterna och bara dra av dem, klippa och sen göra om knuten till tafsen. Det gjorde inte jag, så då tappade jag en Wolf Creek Zombie Perch. Som tur har jag fler. 21 minuter kvar av dag 3. Det innebär att det är snart det händer. Det är snart det smackar till i spöt. Det gäller bara att vara på huggen när det sker.
man fiskar som vi har gjort idag så är det viktigt liksom att följa, vi känner inte till vattnet här. Men det jag går på, det är det vi ser på skärmen här. Alla sådana här grejer som sticker ut med sten och strukturer är intressanta för gäddan att stå i. Här har de varit inne och lekt, här går de ut genom och sen tar de här ställena där de kan stå och attackera bytesfisk som kommer i den rännan här. Och det är ofta spetsar och på kanter så här som vi har fått. Här har fått en 106 och här ute har vi fått en 109. Så det är väldigt noga att man söker av sådana här strukturer och det här är man letar efter när ni kommer till okända vatten. Så har ni ett stort hjälp av sjökortet då för att kunna leta sådana här miljöer där gäddan kan vara. Sjökortet eller plottern då, den är också väldigt viktig när ni är på stora vatten för att ni ska kunna se grynner och stenar och var farleder går. Det handlar om säkerhet så ni inte ska köra på grund och fördärva grejerna eller slå er själva. Så det är helt klart nödvändigt att ha en sån här när man vistas på stora sjöar. Så skaffa en plotter. Både bra för fisket och för er egen säkerhet. Nej! Sumpar den? Såg du hugget eller? Ja, men sumpar den? Ja. Aj, vad synd. Jävlar, i droppet. Det bara smack! Fy fan, den där var inte dålig. Det bara knakade hela spöet. Skit. Havsöring. Hade du hugg igen? Vad fan är det som händer? Jag blir så förbannad. Smaller på rejält eller? Ja, igen. Surt Jonas, men ni sitter än så länge säkert med ert mycket imponerande resultat. Nu är det inte många minuter kvar av dag 3. Ska någon lyckas komma ikapp, upplev de sista minuterna. Ja, det är en den kan höja oss. Kanske. Nej. Ja, kanske. Detta är sådana lite finare gäddor ju. Nej! Ah, nu skiter det sig. Big time. Oh. Nästan hur så jag blir hovmästare. Han är 80. Nu... där jävlar knep det på. Är den bättre? Ja, den är bättre. Gott. Tror jag. Alltså... 80. Det är en höjning. Den sitter inte bra du. Nej, men vad fan. Nej, det går ju inte. Mitt spår är ju fast i den jävla. Nej, det är... Nej, jag tror den ser stor ut alltså. Ja, men den är helt okej. Den det är kan ingen bara 90. Ja. Det är sista kvarten det händer. Vi får en 80-fisk. Och nu Johan kanske en höjning på den också. Så. Ja, det är ingen 90. Men den kan ju vara det är en 80 i alla fall. Puff! Det snaskar så in i helvete precis när jag skulle förflytta mig. Den är fin nu. Den ser fin ut. Röstan. Jag har ju grejer i hela hov. Ja, jag tar den. Nej, men... Nej, men det är lugnt. Jag hovar med draget i annars. Den är 90. Helvete. Alltså det går. Den kan väl fan dra till mig på meter ju. Ska jag ta den? Ja, det får vi ha ju. Kommer här. Den har snott in sig. Två jävla drag. Ja. Det är ju den kan vara. Ja, det tror jag. Kolla här. Så blir det när det är kaos. 3 guppy, en busterjörk, en guppy. Har till och med tafsen kvar. Det var bara att klippa av skitet för nu vi hittar ju lite fisk. Fick ju en på 80, en på 85 och en på 94 efter 3 kast. Och vilket kaos! Du vet, så sitter krokarna fast i hoven och så hör man i bakgrunden så vill man liksom bara hova snabbt liksom.
Den här guppin var riktigt het. Alltså jag har inte kastat 20 kast med den alltså. Skitfin färg alltså. Det bara, så liksom bara vävar med henne sakta så går lite så. För sån här lilla svansen som rör så fint. Så den ska på igen och jag har fått loss en i alla fall. Snyggt ökat här i slutspurten, giganten. Tyvärr räcker inte de fiskarna långt idag, men än är det några minuter kvar. Jag säger, vad ska de med till båten och göra? Ja, det var ingen uppgradering ändå så. Ja, du fått visa en fisk till idag kanske. Jag tror giganten har fiskat upp sig. Sporting har tagit en ny fisk. Jiggar har tagit upp en fisk till. Upplev är ju livsfarliga med en 106. Ja. Och 2 små fiskar. Eller små. Ska vi inte börja så, men de så hade att, ju... Ja. Jag tror bägge var under 80. Ja, så jag tror vi hamnar på 3:e eller 4:e plats idag. Jag gissar ju aldrig, så jag litar på dig. Fast jag hoppas att det är bättre. Ja, jag hoppas nej, det. så sagt, det var tufft. Det var tufft. Fin fisk, men inte rätt. Nej, fan, kramp i röven. Ja, ännu en fin gädda. Tyvärr inte den gäddan. Men de är snygga och de hugger bra. De här har ju potential att bli jättestora och fina fiskar. Det gäller att handskas med dem effektivt. I med dem fort. Kroka av och snabbt i igen. Men här tog på en black pike, en buskbjörk. Kanonfärg när det börjar bli kväll och när det är molnigt. Den går tillbaka och förhoppningsvis hämtar morsan sin. Vad är det han säger där? Vad heter han där? My turn. Fan går låten? My turn. Vad pratar du om? Låten. My turn. Han som vann svenska Melodifestivalen. Hur går den? Är du på Melodifestivalen? Nej, jag är på den artisten som sjunger My turn. Okej, vi kallar dig Christer från och med nu. Christer? Har vi ingenting med My turn? Mellobjörne. Mellobjörne? Ja, jag kan ta den, det är okej. Jag tror att jag har gjort ringar på samma ställe nu i en halvtimme. Om det är någon fisk där så har den sett den 20 gånger i alla fall. Det vore så härligt med en Hollywood ending idag. Vi fick ju inte det. Vi har inte fått det någon dag. Jag kan inte få det idag. Hollywood ending. Jag är rätt nöjd med fisket för idag. Är du nöjd? Det var som fan. Nej, alltså jag är nöjd. Äntligen! Jag är nöjd med fisket. Som Gert Fylking sa. Nöjd med att fiska blir man väl aldrig. Eller få nog av fiske. Vilken dag. Ja, jag har fått rätt mycket nog, det kan jag säga. Ja. Så viktig fisk den där sista var alltså. Ja, jätteviktig. Det är inte det att du klämmer till med en 100 centimeter och tar den största också. Den längsta i alla fall. Inte tyngsta. Vi får se om den står sig. Va? Vi får se om den står sig genom hela dagen. Nej, det vet man inte, men det var bra alltså. Aj, aj. Det är över. Over and out. Ja. Yeah. Hepp. Så drastiska ska vi inte bara slänga i grejerna. Alltså, det har varit en trevlig fiskedag, ett trevligt sällskap och hela den biten. Så att, och vi har ju framförallt gjort vårt bästa. Så nu har vi fisk i, jag vet inte många timmar, 11 kanske? 10? Ja, jag vet inte. Tillräckligt många till då. Ja, det blir väl till en
ryggradstransplantation. Nej, Massage ska vi ha. Värktabletter. Om du masserar mig så masserar jag dig. Aldrig. Alltså. Det har varit en fantastisk dag. Vi har fiskat otroligt bra. Tyvärr saknade vi lite kikkarfisken, men alltså vi har ju 10 fisk över 85 centimeter tror jag det är. Och 4 av dem över 90, så vi har haft ett galet bra fiske, det kan man inte klaga på. Tyvärr har vi inte uppgraderat någonting här på eftermiddagen. Det var likadant som igår, där hade vi också bra uppgraderat. Vi uppgraderade 1 centimeter gjorde vi. Ja, 1 centimeter har vi uppgraderat. Så vi saknar lite de här kikkarfisken, men vi har haft det är ett fantastiskt fiske. Sen tror jag tyvärr inte det räcker hela vägen idag. Jag ska tippa att vi blir mitt i idag. Jag ska gissa på, jag är jättenöjd om vi blir 3. Vi har trots allt ingen meterfiskare. Och jag är rätt säker, där var jag kommit upp meterfiskare vid Lunds rapport. Jag är rätt säker på att det kommer fler meterfiskare här på eftermiddagen. Så blir vi 3 idag så får vi vara ganska nöjda med det. Fan, tänk om man kunde fiska med någon annan alltså. Tänk om man hade nog fler vänner. Ja, det här var kul. Jo, men det var det faktiskt. Vi får se hur långt det räcker. Vi lyckades i alla fall kliva förbi ledaren vid lunch. Sen beror det ju på om ledaren vid lunch, vilket var dansken och Robin. Huruvida de har uppgraderat, huruvida upplever och uppgraderat. Ni vet ju, vi har ingen aning. Så det märks. Det märks. Bra jobbat. Grymt jobbat. Fin gädda. Det var helt galet. Duktigt fin. Det här är mitt sista kast. Och det kommer inte bli något snask just nu. Men vänta till nästa avsnitt. Vi har fått drilla meters både du och jag idag. Så vi är nöjda och glada. Nu ska vi hem och motta den spända förväntan och se om vi kan åka. Igår trodde ju faktiskt vi hade tagit det. Ja. Eller det trodde nog alla utom, för de hade ingen koll på varandra. Nej, men på giganten försvann ju iväg någonstans. I periferin. Men idag... Ja, det här är ju ett vatten för big fish och det kan faktiskt hända. Men ja, det får vi se. Det får vi se när vi kommer in. Och som vi kan se så totalt dominerade Team Upplev denna dagen med sina 3 stycken meter plus gäddor på mycket imponerande 316 centimeter. Riktigt starkt jobbat. På andra plats finner vi Jiggar.nu som snor poängen från Sporting då de hade en större toppfisk. På 4:e plats kommer Böjda Spön och sist placerar sig Team Sportfiskegiganten denna dag. Detta kommer att påverka skåningarna, men tittar vi på poängställningen så leder de tävlingen trots dagens lägsta poäng. 1 poäng under ligger Team Sporting som fiskat jämnt och stadigt samtliga dagar. I och med Upplevs vinst idag så hamnar de på samma poäng som Sporting. Team Jiggar.nu kniper en 4:e plats på 8 poäng följt av Böjda Spön på 6 poäng. Tar vi en titt på gäddfemman-poängen så ser vi att Team Sporting ligger bra till för 5-poängaren och är det enda teamet med 2 stycken 100-fiskar från de tidigare dagarna. I nästa veckas finalavsnitt räknar man sina 2 största fiskar från dagen, vilket gör gäddfemman-poängen väldigt öppen. Dra åt helvete. Okej, grattis. Upplev. Guppfan. 109, 106, 101. Vilken jävla gubbeluringar! Vilken jävla fiskar! 316 centimeter. Fy fan vad bra man! Vad sa du, 106? På andra plats, Jiggar! Jag trodde vi hade det! På 281 centimeter. Vad fick du då? Bra. 281 centimeter. Ja. 101. 101, 91, 89. Ni har 96 i topp. Samma centimeter. Som oss? Ja. Kickerfisken. Vänta nu. De får kickern. Vi har samma centimeter men de har inte som är längre än båda. Ja, grattis. Vi behövde den där. Ja, ni behövde den.
Ja, böjda på fjärde plats. 99, 87, 86. Giganten sist. Och blir jävligt spänning nu. 94, Nu blir det 88, öppet. 87. Nu är det... Med 3 centimeter torskar giganten. Så att, nej, det är öppet nu. Alltså. Nu är det öppet. Jävlar, 109! Men fan! Jag trodde Ja. Ja, precis som jag trodde. 4. Vi slog giganten som har under 2 dagar då. Men Sporting 281. upplevt 316. 281. 316. Åh! 3 meters fiske. Grattis! Ja, det är Grymt fiskat. Grymt. Då ska vi säga här. 1. Upplev, jag sa ju det. Ja. Med 316, det är helt galet alltså. Grymt. Jag gissar på 317. Jiggar 2 med 281. Det är riktigt bra. Sporting 3 281 också. Men där blir Jiggar 2 på grund av att de har större fisk. Ja. Böjda blev 4 med 272. Och vi 269 centimeter. Starkt jobbat, rostaren! Det blev en sån. Nej, det var ju förväntat. Vi visste ju om det. Ja, det hade vi på känn. Stort grattis! Ja, stort grattis! Jag hade det på känn. Vi sa det att ni har snaskat stort och du gissar nog faktiskt rätt med det där kanske. Nej, 317 gissar jag på. Ja. Ja. Men det är grymt. Ja, Nej, starkt jobbat. Men ni vet ju om att Sportfiskgiganten, vi ger oss aldrig. Och vi har snabbare båt än Upplev. Nej, det har vi inte. Jo, det har vi. Fan. Du vet inte hur deras propeller ser ut. Nej, vi får nog... De saknar den. Vi kommer åka på den spotten. Vi kommer fiska skjortan av dem. Så titta på episod 6, finalen. Nej, 7, förlåt. Finalen nästa vecka. När Sportfisken ska ta hem det här. Och har du inte redan gjort det så prenumerera på kanalen och följ Tackle Shop Productions på Instagram. Vi ses i finalavsnittet nästa vecka. Gäddfemman 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartzonker, Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens. Nu är det tajt. Nu är det tajt. Vem som helst kan vinna. Grymt jävla bra score. Men nästa dag, då är det vi som står på topp. Missa inte det nu allihopa!